Jörgen. Hallå Jörgen, mitt namn var Roland. Ja, hallå Roland. Tjena, jag sitter här på Blocket och kollar va, och jag behöver bil va. Och jag ser din 740 här uppe. Har du kvar den? Vad är det för en bil? En Volvo 740. Ja, det räcker inte jag. Men varför har du då lagt upp den på Blocket? Jag tror du skojar med mig. Ja, men jag gör det, för här står mitt nummer. Här är en... Ja, då är det ju någon som skojar med mig då. Jörgen står här. Ja. Ja, jo då. Exakt. Men vadå? Så det är inte din bil där uppe? Vill du köpa den då? Ja, oja, jag är i stort behov vet du. Ja. Jörgen Vittlock, eller vad fan det är. Ja. Vad vill du ge för den då? Ja, men tar du för han? Det var inget pris. Nej, tyckte det var jävla dåligt, men jag tänkte jag ringer ändå för den ser jävla grann ut va. Ja, så är väl så ni gör nu för tiden. Jävla... Ja. Jo, Men då. ge du vad du vill för den. Ska vi säga 15? Ja, det kan vi säga. Åh, vad bra! Ja, du. Ja, Jag har inte riktigt tid. Men kan du inte ringa igen imorgon då? jo, vilken tid då? Ja, du kan väl ringa någon gång vid 12-tiden eller något sånt. Lugnt Jörgen. Ja, så kan du komma och titta på den då. Ja, kommer du ha kuken ute när jag kommer? Nej, det tror jag inte du. Det är för kallt, säger jag. Satan. Ja, det är... Ja, då kör vi bara bilarjävlen då, för jag är jävla behov vet du. Det är rent åt helvete här, jag dör för fan. Ja, så är läget. Yes sirree Bob. Ja, men du... Ja? Då får du testa vidare. Ja, absolut. Ja. Vodka, hehehe. Ja, så kör vi så länge. Det gör vi. Ja, hej. Hej. Tjena Lewis, Roland här. Hallå? Tjena, jag sitter här och kollar Blocket va, och ser din Volvo, undrar om du har kvar den. Min Volvo, ja? Ja, S40. Ja, V40, ja. Ja, jag är jävla behov av en bil va, så jag såg din här nu på Blocket va, ser jävla grann ut. Men, men det är nog fel, jag är inte den på Blocket. Jo då, det står här, jag ser det framför mig vet du. Du har inte satt ut något pris, det är därför jag blir lite konfunderad där. Men nu fattar jag vad de är på Blocket. Ja, Blocket. Vet där Blocket.se lägger upp annonser och har sig vet du. Nej, men det är fel, min bil är inte det till salu. Ja, det står här, det är nummer och namn 0. Ja, det är mitt nummer. Ja, men jag vet inte hur det kom dit. Men vad fan... jag fattar ingenting. För min bil är inte till salu alls. Ja, men enligt Blocket är den va. Du har inte satt under ett pris här och jag är intresserad. Så jävla bra ut igen. Men ursäkta, jag har inte satt den... jag har inte satt min bil på Blocket. Men varför i helvete ligger den här då? Det får jag vet inte. Det är någon som skojar med mig för fan. Ja, men för fan skydda ditt nummer, det går inte att hålla på. Jag menar nu så att jag här och fick upp... Men ursäkta mig, det är massa bedrägare på nätet och sånt. Och det är någon annan som håller på att skoja den på mitt Volvo. Det är inte på Blocket. Men är det Louis? Mitt namn är Louis och du har kommit till min telefon. Nej, inte 83. Louis Trofano. Ja? Louis Trofano. Ja! Ja, då har ringt till mig och du ska snacka med mig, men jag fattar inte hur min mobilen kommer dit för... Nej, det är inte din mobil jag vill ha, det är bilen, det är Volvon. Ja, men hur fick du få ta i min mobilnummer? Ja, det vet inte jag. Det måste vara du själv, alltså det är jävla sånt system de har på Blocket. Det går inte vara vem som helst och lägger upp vem som helst nummer va. Man får ju pynta och sånt ju. Jag lovar dig, mitt bil
är inte på Blocket och jag fattar inte vad... Jo, din bil är på Blocket, tro mig. Ja, men då ska jag titta själv för det är någon som skojar någonting riktigt allvarligt för. Ja. Ja, bilen har jag behov av den och jag tänker inte sälja den heller. Så jag fattar inte hur det är kommit på Blocket. Och Men- mitt nummer också, då får jag inte lagt någonting på Blocket. Men ja, det är ju jävla dåligt alltså. Det är... Ja, det är jättedåligt. Jag blir förbannad. Det är första gången någon ringer mig om den. Så jag hade ingen aning. Jag hade någon... Min avlov på blogg när jag själv inte har sagt någonting på blogg. Förstås? Ja. Står har blivit upplagd i tisdagen den 19. Shit, vilka skojare. Det är förra veckan. Shit, ja. Shit, ja det sa jag också. Det är rent för jävligt. Vad kan man ringa? Vad kan man ringa för kunna se detta? Att för kunna stänga den sidan eller det? För jag har inte min bil på. Jag vill inte sälja den. Jag visste inte att någon skojar och satt den där eller ingen aning. Men skulle jag vilja säga, skulle jag sagt till dig, jag skulle bli jätteglad och du ringer mig och vill köpa. Men jag hade ingen aning om detta. Ja, nej, ja, du gå in på Blocket och titta, vet du, så står där. Louis, ni får efterskott för skärligt och RF, lån. Snackar med mig och jag heter Louis och jag är en Volvo V40. Men den är inte... Vad sa du, är du full eller vad sa du? Jag hör lite dåligt här. Ja, en Volvo V40 men den är inte till salu. Vad fan kan det vara på Blocket? Men du, Louis. Ja. Du har inte lite horor sälja? Ja, vet du vad då? För fan är det då, Peter? Ja, men jag sitter och blir rent timmar här ju. Jag måste ju fan... Ja, men det är en annan som skojar nog med mig det. För nu kan det inte vara så detta. Är det en annan som jag känner? Är det då, Peter? Så får ni sluta med den skiten. För nu är det inte roligt. Nej, det här är Roland Larsen. Eslöv. Ja, men nej, men nu är det någon som försöker skoja med mig. Det får det... Ja, jag får lägga allt. Det får det... Ja, men jag bara sitter här och blir lite timmar. Jag menar, jag blir ju snäar ju för jag ser Volvon här på Blocket va och tänker ja, nu jävlar har vi en bil, vet du. Och sen så, nej det är inte min. Nej, den är inte till salu så det är inte sagt själv det till Blocket så. Så du vill inte alls sälja den nu när vi ändå är igång och flabbar. Nej, den är inte till salu. Det var fittan också. Ja. Okej, men ja, tack för hjälpet i alla fall. Ja, men det är lönt, vet du. Okej. Okej. Hej. Hej.